Okej. Och för att göra så, dra åt helvete med dem, okej? Nu gör vi det här Joshua style och går ner i källaren, för det är det man ska göra tydligen. Okej. Use the key. Use the force. Nej. För du vet, när man är lika rädd som jag, det bästa att göra är att gå in i källaren. En massa dörrar. Nej. Jag vill inte ha någon av läskiga röster igen. Who cares? He left us with a wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow. Okej. Så kan jag dra bort allt. Yay. Anna. Det stör mig att det är massa såna creep och gubbar går runt överallt och jag skiter rätt för dem. Nej, vad fan. Nu ska jag dra. Och så var det en sån dörr som öppnas sådär. Där dörren öppen när vi gick här. Nej! Smit inte ut därifrån, smit inte ut därifrån. Vad var det där? Kolla om det går ut. Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Det ligger massa kött på gården. Det är ändå lugnt. Åh, vad fan. Det är kött och bajs överallt. Åh, fy fan. What's happening? Oh, it feels like my chest is going to burst. My God, Wilhelm, do something! Except we're not getting out of here. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here! Alltså, jag hatar mina flashbacks, fy fan. Så tydligen ska jag nog... Ja...
ska hitta dem där super special grejen. Åh, jävlar vad till rum där. Men jag tror att jag såg en super special grej där. Så det är okej. Aquaräggen. Jag är glad att inte hela skiten typ ramlar ner ovanför mitt huvud. Den här gången jag fick förra gången plockade upp någonting. Det är ju fan värre än att gå med treåringar på Ica. Det bara ramlar skit överallt. Inte för att det brukar vara zombies på Ica, förutom om du bor typ ett pensionärssamhälle. Men nu släpper jag i alla fall det här stället. Okej. Nej, jag vill inte gå runt. Jag har ju fan kedjor och bajs överallt. Överallt, överallt. Okej, det är ingen annan här inne. Men vad fan? Vem i helvete stängde dörren? Vem stängde dörren? Nej, unge man. Nu ska du få ett kokstryk. Vem stängde dörren? Var det du? Det är ingen här. Åh jävlar! Jag är fan helt jävla galen. Det här vore inte gott. Men dra åt fan! Okej farfar, du behöver inte vara så läskig. Det är låst. Spring. If an enemy is near, stay out of sight and hide in the darkness. Make sure to turn off your lamp if possible. Okay. Det känns som att spelet kinda har told me. Det är ungefär. Okej, det är ingenting där i alla fall.